Att själv kunna välja vilken mat du vill laga är viktigt. Genom att titta på bilder klarar du det helt självständigt, även om du har svårt att läsa recept i kokböcker. På bildreceptet ser du både vilka ingredienser, vilka redskap och vilka moment som ingår. Genom att ta bilder på olika varor och råvaror i ett kartotek kan du lätt plocka med dig bilder på de ingredienser som du inte har hemma. Att ta upp märkta skåp och lådor gör det lättare att hitta. Färgade mått underlättar att mäta upp olika mängder. En förenklad timer gör det lätt att hålla koll på tiden. Med en spisvakt slipper du och din omgivning vara oroliga att du ska glömma plattan på så att det kan börja brinna.
Om du ska laga mat till flera behövs ytterligare recept med andra mängder. Att använda en sil när du häller av vattnet minskar risken att du bränner dig. Att lyckas helt på egen hand stärker självkänslan, och för det behövs en omgivning som ger de rätta förutsättningarna.